I Gud, den nåderikes, den barmhärtiges namn. Fred vare med er, bröder, systrar och medmänniskor. Varför är vi klädda i sorgens färg? Varför manifesterar miljontals personer världen över idag? Varför ropar alla Hussein, Hussein? Vem är då Hussein? Sådana frågor dyker upp i folks tankar när de ser oss manifestera. När de ser oss utföra den här årliga manifestationen. Imam Hussein var profeten Mohammeds dotterson. Han var ledaren för upproret mot förtryck, diskriminering och orättvisa. Han var ledare för mänskliga rättigheter och kämpen för jämställdhet bland kvinnor och män. Han var de förtrycktas röst och hopp. I en dag liksom den här för 1400 år sedan kämpade Imam Hussein i en kamp för fred, sanning och rättvisa mot dåtidens tyrann. Tyrannen Yazid som spred lögn och falska budskap om islam för sitt eget satanistiska herrevälde. Hans intentioner var att utplåna profetens islam, Imam Husseins ideologi samt mänsklighetens fundamentala rättigheter. En ideologi som står för hög moral, lojalitet och tro samt principerna adale, rättvisa, ilm, kunskap, salah, bön, sabur, tålamod, haq, sanning, amr bil ma'ruf, att anbefalla det goda, nej anil munkar, att förbjuda det onda. En speciell figur i slaget av Karbala var Zainab, dotter till Imam Ali och syster till Imam Hussein. Den här kvinnan vittnade om allt som skedde i slaget. Hur hennes familjemedlemmar dödades en efter en och sen tog som fånge av fienderna. Hon ledde de återstående kvinnorna och barnen med mod och styrka och tålamod. Hon ställde sig i tyrannens råd efter dagar fyllda av hetta och tortyr och sorg och höll en predikan där hon förödmjukade tyrannen. Där hon avslöjade hans armés illdåd och där hon hedrade sin bror Imam Hussein och de 72 martyrerna av Karbala. Zainab, hjälten av Karbala. Utan hennes uppoffringar och hjältemod hade varken Imam Hussein eller islams budskap spridits vidare idag. Varje plats är Karbala och varje dag är Ashura.
Folk idag drar liknelser mellan oss shia-muslimer och terrorister som ISIS och Al-Qaida utan att veta att det är vi som är på änden av deras vapen. Vi är deras främsta mål. Varför? Jo, för de är följare av tyrannen Yazid och vi är följare av Imam Hussein. Striden i Karbala mellan tyrannen och vår älskade imam pågår än idag. Runt om i världen kämpar den förtryckta mot förtryckaren. Runt om i världen kämpar det goda mot det onda. Runt om i världen kämpar mänsklighet mot monstrositet. Nätterna passerar och åren viks och tyrannerna utrotas en efter en. Och Imam Hussein förblir symbolen för sanning och rättvisa. Symbolen för lojalitet och generositet. Symbolen för fred och kärlek. Mästarina Zainab hade rätt när hon tilltalade den förbannade tyrannen Yazid med Wallah, la tamhu dhikrana. Vid Guds namn, ni kommer inte lyckas att sudda ut vår åminnelse. Och vi, bröder och systrar, är ett bevis på det. Vi står här 1400 år senare och höjer hans namn. Thank you.
حسينا وحسينا وحسينا.